Jo, välkomna till Manes blogg. Lite lagom kvällen innan vi ska åka till Stockholm och titta på lägenhet i, fan som är vårt Väsby, i Vasaby. Hobba hobba. Hämtar ett paket på posten idag. GTO. Ja. Yeah. Hade det här till Xbox One förut. Nu ska jag spela online med Jojo. Finns det någon annan som har GTA till PS4 så kan ni gärna höjta till, vet du, så kan man styra upp någonting där. Eller hur? Men jag glömde ju hur lätt jag blir förbannad på såna här spel. Som jag kan bli. Har inget tålamod? Nej. Men en massa energidryck. Regnar i spelet. Man tar sover. Allt upp. Så det blir lite energi versus. Och lite GTA. Fotboll ikväll. TV-spel alltså. Och sen ska man bara filma imorgon när vi ska kolla på lägenhet och lite överraskningar kommer det att bli som vi inte får säga. Kommer ni upptäcka då när jag lägger upp hemligt, hemligt. Ja, det var allt. Ja, men ni får det fint så länge, så hörs vi. Så det kommer säkert att komma en film imorgon kväll, tror jag. Eller i övermorgon. Men förhoppningsvis ska vi fixa det till imorgon kväll. Åh, vilken afroboll det ser ut att ha. Ja. Ja. Det var allt så länge, så får ni... Ah, men fan vad jag tar om alltihop, alltså. Just det. Jag tror jag har fått den till prenumerant nu, så... Säg, Kinixen. Bli inte chockad att se mig så här. Jag vet inte, jag sitter jämt halvnaken. Det beror på att jag har jättelätt att antingen frysa eller svettas, så... Då försöker jag filma så långt upp som möjligt så att ni inte ser mitt gusilligus. Jag skojar. Ni får det fint så länge. Tredje, fjärde gången jag säger det. Men jag menar också. Och på fredag den 13:e, så kommentera gärna ifall ni tips om skräckfilmer. Om ni ska se skräckfilmer. Eller om ni ska ut och göra galna grejer bara för att det är otillstånd för att kolla hur sant det är. Inte vet jag. Men, ja. Jag säger bara hej då nu så att det inte blir några fler upprepningar. Ha det kalas. Peace. Brej på massor med grejer på mackan. Tjudu.